Vi letar efter svampar som man inte kan se. Det är liksom hela svampriket egentligen som vi utforskar. Och här har vi hittat en plats där vi ser lite svampar. Så man, titta, här har vi en kremla till exempel som växer. Den, liksom, den bildar ju en svamp som vi kan se. Men den kremlan själv har ju ett museum under marken där den har sin utbredning. Här har vi en annan svamp som bildar en ring. Det är ett annat museum. Så det finns ju många museum i marken. Men de allra flesta svampar kan vi ju inte se. De har ju ingen sån här fruktkropp helt enkelt. Och det är det vi som intresserar oss. Så i jorden när vi tar prover så kan vi få upp hela den här mångfalden. Alla de som lever i jordprovet. Genom att studera DNA i olika jordar har Anna Roslings forskarlag upptäckt en tidigare helt okänd grupp svampar som de kallar urrotssvampar. Så när vi tar jordprover så tittar vi på DNA och tittar på en speciell del för att titta efter svampar. Och i princip, vi har gjort det här spelet då, som en idé. Så man stoppar ner handen i jorden och så fiskar man upp liksom sina DNA-sekvenser. Och då man tänker sig att det här är DNA-sekvenser av den regionen som vi är intresserade av. Så går man till databaser så vet vi liksom kända svampar. Vi har kantareller, vi har orange, giftspindling och arter som vi känner till. Så har vi den här sekvenser på den, för de här regionerna. Och då kan man liksom använda de små bitarna som vi får upp från jordprovet. Och så kan man jämföra med referensdatabaser. Och hitta vilken art är det. Så får man upp svampar helt plötsligt som inte är kända någonstans. Så är de har ingen känd referens. Så är de okända. Art som är okänd för vetenskapen, skrev vi. Och i praktiken så är den här listan oändligt lång. För det är bara en bråkdel. Det är mellan 1-5% av alla svampar som har ett namn. Så majoriteten är de här okända svamparna. Och det är en grupp av dem som vi försöker reda ut och komma på vilka de är. Så den här gruppen av svampar hade vi ju sett DNA från ända sedan man började göra DNA-prover på jord. Och kunde se att det var en ganska vanlig svamp i många prover. Sen odlade jag upp, i den första fältstudien jag någonsin gjorde, så odlade vi från rötter. Vi använde DNA-sekvenser och vi odlade. Och då fick vi upp en kultur. Så det var 1999 som jag var ute och tog de där proverna. Sen 2011 kunde vi beskriva den. Hade vi en kultur och vi hade sekvenser. Vi kunde visa hur de var släkt med alla de här kända proven, DNA-sekvenserna från mark. Och då kunde vi ge den ett namn för att vi hade kulturen och kunde beskriva hur den ser ut och vad den har för egenskaper. Den här för ögonen osynliga gruppen svampar fanns redan på dinosauriernas tid och påträffas över hela världen. Bara i Sverige kan det finnas så många som 300 arter. Men hur de lever och vad de har för funktion i naturen vet forskarna nu väldigt lite om. Än så länge.